Region Halland och Göteborgs regionens kommunalförbund plockar fram det här paketet på 34 miljarder. Det innehåller en rad åtgärder som med en planering och byggande som tar ganska lång tid. Exempelvis Västlänken då, som är en tågtunnel under Göteborgs stad med stationer i Haga och Korsväg. Men också en Marionstunnel som ska förbättra eller minska sårbarheten över älven. Och att jag går och flyttar mig lite grann, det var starkt ljus. Och också en ny bro över Göta älv då, som är Götaälvbron. Därtill så tillkommer ett antal åtgärder för att förbättra kollektivtrafiken. Så att få en fördubbling av kollektivtrafiken. Med som exempelvis ombytesstationen i Gamla stan. Vi gör också en rad åtgärder nu, redan nu. Vi förlänger perronger på sträckorna mellan Alingsås och Göteborg och Göteborg. Kungsbacka för att få längre tåg som också medger då mer passagerade tåg. Vi bygger också 6 mil busskörfält extra. Vi har redan 3 mil busskörfält i staden och vi utökar då som 6 mil till för att få ett tätare, snabbare och mer tillförlitlig kollektiv. 1 januari 2013 så införs också trängselskatten i Göteborg. Och det gör ju att vi får en bättre och mer tillförlitlig framkomlighet för näringslivets transporter. Inte minst till Hisingen och Göteborgs hamn. Men det underlättar också för bilisterna som ska ta sig fram i staden. Vi får genom trängselskatten så minskar vi ju trängseln. Vi får bättre luft och minskar också bullret. Ja. Först av allt så vill jag tacka för att vi fått möjlighet att komma hit och säga några korta ord om Västsvenska paketet och Göteborgs framtid. Jag heter som sagt Johannes Åsberg, representerar ett nätverk som heter Jimby Göteborg. Och som ett helt oberoende nätverk som arbetar hårt för att vi ska bli en ännu mer levande och rolig och mångfacetterad stad i Göteborg. Och det här Västsvenska paketet är ju oerhört viktigt och det är väldigt kul att kunna stå här idag och sen snart få titta här bakom och se hur allt kommer att se ut och hur allt kommer att fungera. En liten tanke på vägen bara skulle vi från vårt nätverk vilja skicka med alla inblandade. Och det är ju att det här är ett steg, det här är ett stort steg för oss och vår utveckling som stad. Men vi kan inte tro att vi bara ska ta det här steget eller att vi kan hålla på med just att dra ut de här vägarna och förbindelserna och tunnlar och så vidare och bara göra det under 30 åren och sådär och sen bygga den här blandade levande staden, utan det måste vi sätta igång med på en gång. Det måste ske samtidigt. Det finns ett engelskt ord för det här som är multitasking och det är det vi behöver lära oss, att vi gör flera saker samtidigt, och det tror jag vi är helt överens om att vi bör göra och jag tror vi alla kommer att göra det också. Och tillsammans kommer vi att bygga en fantastiskt levande och rolig och spännande metropol som uppfyller alla de här kraven på blandstad som man brukar prata om. Det vill säga att vi har en arkitektonisk blandning och variation. Att vi har en social blandning av olika sorts människor och spännande saker. Och att vi också har en funktionell blandning. Att det finns verksamheter och bostäder blandat om varandra. Och att det är levande gator i hela dygnet. Och det här tror jag är jätteviktigt. Och det Västsvenska paketet som vi snart kommer få titta på ger oss en möjlighet, ger oss en ryggrad, så att säga ett skelett, att bygga den här fantastiska staden i och genom. Och den uppgiften har vi framför oss, men den tror jag vi kommer ta i tur med glatt humör och framåt andra. Så det ser vi fram emot att få se mer. Tack så mycket! När vi pratar trängselskatter och infrastruktur så blir det i Göteborg, men detta är ju ett paket för många. Och nu ska vi visserligen knyta upp processen alldeles strax till utställningar om paketet, men
Det förtjänar också att säga några ord om att många som ska slå in ett paket tillsammans är nästan lika stor utmaning som att öppna själva paketet. Och jag vill nog tacka speciellt de som har varit med, både regionen, Västra Götaland, Halland, både riksdag och regering, för att vi till slut fick ihop ett paket. Det är ju så att när man ska göra ett paket ihop i flera stycken så ska man först bestämma sig för vad som ska vara i det, vad som ska vara utanför, hur omslaget ska se ut, hur rosetten ska se ut. Och det kan bli många diskussioner om den där vägen, men till slut så blir det ett paket. Sen gäller det ju också för den som man ska lämna över paketet till att försöka förklara vad de olika delarna innehåller. Och det är komplicerade frågor i alla dess delar. Men samtidigt så tycker jag att det är ju en fantastisk möjlighet som vi tillsammans i hela regionen har fått via infrastrukturpaketet. Det vill säga att kunna planera staden på ett annat sätt, att kunna planera regionen på ett annat sätt. Och framförallt ge möjlighet för människor i hela Västra Götaland och Halland att kunna pendla på ett kanske mer värdigt och miljömässigt sätt till staden och göra en arbetsmarknadsregion som är mycket, mycket större än vad den är idag. Men inte bara arbetsmarknad, också utbildning. Och vi vet ju att vi hänger ihop, vi får människor på en väldigt stor geografisk yta och det är så viktigare blir det då att vi kan röra oss på ett rätt sätt. Det blir mycket i det här paketet och det närmaste vi kommer att se är framförallt kollektivtrafiken innan trängselskatten införs. 2013 kommer den. Marieholmstunneln, Göta Älvbro, en ny sådan. Den får vi också diskutera. Hur ska den se ut? Jag tror att stadsbyggnadskontoret har bestämt sig för vår designtävling. Och den är ju väldigt utmärkande för staden. Och den ska både kunna ta trafiken, men naturligtvis så måste den vara just det där rosetten mellan denna delen av Göteborg och Hisingsdelen av Göteborg. Så att den inte skapar ytterligare ett hinder emellan de två älvstränderna. Och sedan så småningom, när vi alla börjar närma oss, i alla fall jag, närma med pensionsåldern, så är förhoppningsvis Västlänken med sina tre stationer färdiga. En i Haga, förändrar utseendet där, och en på Korsvägen, och förändrar utseendet även där, och självklart till huvudstationen här. Så det är mycket, och framförallt ni som är barn och ungdomar, det är ni som kommer kanske ha störst nytta av detta, och verkligen få följa utvecklingen. Och kanske om sådär 20 år kunna säga såhär, stod de där och sampade i Lundsparken för 20 år sedan? Gjorde de på det sättet? Åkte de så mycket bil? Tänk, vi har också bättre transporter idag. Och så kanske man hinner på nästa utvecklingsfas av Göteborg och regionen. Nu ska inte jag prata mer, för nu ska ni få möjlighet att se utställningen också. Det kanske är därför vi egentligen har kommit hit. Så på något sätt ska jag försöka öppna rosetten. Ska vi ha något och trycka på knappar, det är inga problem. Om man nu tittar på övre Husagatan, Sprängkungsgatan, som jag tycker är intressant, så skulle jag nästan vilja ha haft en inzoomning på det också, så man vet, okej, då får man göra så här. Jag tänker så mycket cykel. Men det är klart att att göra övre Husagatan och Sprängkungsgatan till en mer stadslig gata, det är ju, hade ju varit fantastiskt bra. Man ser ju, det växer ju fram nästan som på Linnégatan. Det blir som en parallellgata till Linnégatan idag. Så att, nej, det är kul. Det finns ju mycket annat skojigt här. Gamlestadstadiet, det är ju jättekul. Det är ju
plats idag. Det kan man inte påstå. Och man måste springa mellan de olika delarna på spårvagnen. Och det, man känner sig inte trygg på Gamlestadstorget när man står. Och att det blir då en ny pendeltågstation och hållplats där tror jag blir också riktigt bra. Det blir som, jag tror Gamlestaden blir, kommer få samma stjärnstatus som Majorna och Kungs Ladugård. Det har du nästan lite redan, men det blir ännu bättre med detta. Och du får låta någon annan trycka här. Hej, här står vi tillsammans med kommunstyrelsens ordförande Anneli Hultén. Vi är i Älvrummet i Göteborg. Och hej Anneli. Hej. Hej. Du för några minuter invigde Västsvenska infrastrukturpaketet i utställningen om paketet som koncentrerar sig, eller fokus ligger mer på kollektivtrafiksatsningarna och trängselskatten. Kan du berätta lite mer om vad är syftet med Västsvenska paketet? Egentligen skulle man kunna uttrycka det så enkelt att syftet med Västsvenska paketet är att folk ska kunna få fler arbetsplatser att välja på och folk ska kunna få fler utbildningsplatser att välja på. Vi vet ju att vi är en ganska stor region men inte så hemskt många människor och vi måste kunna röra oss för att kunna ha mer möjligheter att bo och leva och jobba. Och Västsvenska paketet gör ju genom infrastruktur möjligt för människor att kunna resa smartare. Och det är precis det vi vill. Förutom kollektivtrafiksatsningen och trängselskatten, det ingår bland annat en ny Götaälvsbron, Marieholmstunneln och inte minst även Marieholmsbron. Berätta lite mer, vad blir effekterna av de andra övriga delarna i paketet? Framförallt så blir det ju att det knyter samman stan mycket bättre. Det blir lättare att ta sig mellan denna delen av Göteborg och Hisingesidan genom att vi får ytterligare en förbindelse, en Marieholmstunnel. Och den är ju framförallt både, den är ju framförallt inte för spårvagnstrafik utan för bil- och lastbilstrafik. Det kan ju vara bussar också naturligtvis, men den kommer ju göra en stor nytta genom att det blir fler förbindelser mellan denna delen och Hisingen. Götaälvbron måste vi byta innan 2020 och det blir också en utmaning att bygga en bro som både passar in i stan men också då är en bra förbindelse mellan den här delen och Hisingen. Tror du att göteborgarna känner till Västsvenska paketet? Om inte, hur gör vi Västsvenska paketet mer känd bland göteborgarna? Jag tror inte de allra flesta göteborgare sitter hemma vid frukostbordet och tänker till om Västsvenska paketet eller funderar. Men jag tror att man kanske reflekterar ibland över de olika delarna. Det vill säga, händer det någonting nu på Sprängkullsgatan? Hur ska jag ta mig till jobbet? Om det sker förändringar i allén, hur kommer det att påverka mig och mina transporter? När den nya Älvbron kommer, hur kommer det att se ut? Så jag tror att man kanske inte behöver behärska alla delar, men att det räcker att betrakta stan så som den ser ut idag. Gå ner och ställa sig på Brunnsparken så ser vi att det börjar bli lite trångt och knöligt. Och ska vi kunna växa och vara fler och göra det på ett snyggt och värdigt sätt, då får vi ha bättre infrastruktur. Och vi får prata om det. Vi har lång tid att prata på. Vad är rödgröna partiernas ambition i Göteborg om stadsutveckling? Den frågan är väldigt aktuell just nu och vi pratar om väldigt stora frågor som breder sig fram till 10-20 år framåt. Vad är er bild om Göteborg, eller drömbild om Göteborg? Och drömmen är ju att stan ska vara en plats där människor får plats. Och det andra är ju på något sätt underordnat och hur vi transporterar oss. Men framförallt att man ska känna att detta är en stad som man kan promenera, cykla, köra bil i när man behöver. Och att det verkligen blir en stad. I vissa delar av Göteborg ser vi idag att det är mera som en trafikplats. Och utrymmet för att kunna mötas eller sätta sig ner och ta en fika eller göra någonting annat, det är ganska små. Man gör det knappast till exempel borta vid Guldbergsvass eller någon annanstans. Utan 60-talet hade sitt sätt att planera och jag tror att 2000-talet har sitt tid att planera staden också på ett annat sätt helt enkelt. Vad gör du nu efter invigningen?
Då ska vi till Plikta och rutschbana. Det ska bli jätteroligt. Plikta har fått ett nytt utseende äntligen. Och framförallt så kommer vi gå tillbaka till något som 60-talet också hade som var riktigt bra. Att vi har bemanning på våran parklek. Så att barnen, ungdomarna och de äldre som kommer dit kan få träffa någon också. Det tror jag blir jättebra. Tack så mycket, Annelie.